Hej! Hej! Välkommen hem till mig! Eller? Välkomna till Sveklockers! Vi är ju här idag därför att jag ska få en ny dator. Så att jag tänker att vi inleder med att vi tar en liten så här, promenad runt i det här nördmäckat. Ja! Funkar. Det blir jättebra. Ja. Den här filmen, den är ju samarbete med Republic of Gamers. Och grejen är ju den att jag är ju så här. Jag har haft ett otroligt jätteviktigt arbetsmässigt behov av en bra speldator så länge. Och så har jag tänkt så här, men jag kan inte bygga ihop den själv. Det är fett att bygga den liksom från grunden. Så då för ett tag sedan hörde jag av mig till Nerdfilia, vars kanal jag förstås länkar i beskrivningen under filmen, och frågade henne: du, skulle du kunna tänka dig att hjälpa mig att bygga ihop en dator? Och då sa hon efter typ 0,2 sekunder på tänketid: hell yes. Och sen så snackade vi med Sveklockers, för att de är ju liksom, de kan ju det här på en helt annan nivå. Och de har nu satt ihop ett litet paket, kan man säga. Så det här är del ett. Nu ska vi, jag tänker vi tar en liten tur runt det här kontoret. För första gången jag var här, då var jag helt bara, ja, det finns så mycket nörderier så det liknar ingenting. Och så ska vi kolla lite på de komponenter som har kommit hem. Del två, då börjar vi bygga ihop. Eller jag ska inte bygga så mycket för att jag är helt inkompetent när det kommer till det. Men Nerdfilia och Frida ifrån Sveklockers ska sätta ihop den. Och sen i film nummer tre, som kommer om ett par veckor, då kommer de till Uppsala med en färdigmoddade och lämnar över. Då ska vi inviga den. Så att, ja, det blir en bra serie. Det finns lite matnyttiga länkar i beskrivningen under filmen. Det kommer förstås att finnas en hel komponentlista där ni har refererat. Gå igenom och fritt ha åsikter kring. Du, Andreas, ska vi ta en liten promenad? Ja, det tycker jag. Ja, fan vad trevligt. Okej, här är då entrén. Uppskatta mycket just att man tar av sig skorna. Jag gillar det. Har du sett här förresten? Här har du ju såhär memorabilia som är helt löjligt. Den här känner vi ju igen. Eller hur? Japp. Yep. Från Halo 3 Limited Edition boxen. Den här jag brukar ha i kontoret. Jag undrar var den står nu någonstans. Resident Evil. Ja, alltså det finns ju mycket som helst. Det är Battlefront, eller Battlefield 1, va? Fable, snackar gammal. Där är eller boken om Drakar och Demoner som kom för ett tag sedan. Du har en massa tidningar, ja, alltså det finns ju mycket som helst. En bra gammal Macintosh Classic, sen hade farsan på kontoret. De hade en skärmsläckare som var som fyrverkerier som åkte upp så här. Alltså de testar ju så mycket grejer på Sveklockers. Och här är liksom grejer som de har inne för testning. Det är ju helt bizarrt så mycket. Kontor där folk faktiskt jobbar på riktigt. Alltså du gillar ju när vi åker hem till Kruxel som är så här streaming-guden, eller hur? Mm. Mm. Och här är ju motsvarigheten, fast när det kommer till liksom allt vad gäller komponenter. Förstå arbetsplatsen. Och sen så... Hej! Det är bra. Tja. Här har vi ju ännu mer spel. Vad är ni gör här inne? Det är 99-redaktionen. Ja, just det. Just det. Ja, visst. Ja, men ni har koll. Och jag har FZ, de sitter ju där också. Ja. FZ är ju i princip äldre än vad du är, Andreas. Minns du ens när på den tiden hette Fragzone? Nej. Nej. Mera kök. Här har vi ju gänget som vi ska hänga med idag. Rebecca, Frida, från vänster till höger. Jonas, Emil, Kenneth, Anton. Du ser. Snyggt. Här är ju en massa så här testrum. Kolla vilka prylar. Det är helt sjukt. Ja, titta här. Här står... Jag tror att det här är deras Heart of Darkness. Den här är ju den så här superdator som de har byggt ihop tidigare. Som de gör massa olika grejer med. Jag tror de överklockade den för ett tag sedan. Och la ut en bra liksom, artikel om det på FZ-ta. Men det här är Heart of Darkness. Den här vi ska bygga nu kommer bli nästan lika fet. Så här är ju liksom datortestrummet. Det känns så ovärdigt när jag säger såna grejer, för det är som att jag är inne i Ferraris depå och säger här står hjulen, när det är så mycket, mycket mer. Ja, skämt lite över det. Om du fortsätter ditåt. Mm. Så här borta, vad du nu kommer in i är ju... Ja, här är ju spelhörnan. Här inne gör de tester av spel. Det är bra att ha det lite avskilt. Alltså, kolla här. Till och med kuddarna. Det som är coolt, det är också hur det kan vara så jävla nördigt och så fokuserat på spel och liksom teknik och sånt och ändå få så mycket faktiskt jobb gjort. Om du ställer på den sidan där. Ja. Så här är vi kommer att stå. Den här vyn känner ni ju igen. Det här är ju den klassiska liksom vyn från FZ och Sveklockers när de gör olika filmer och så.
Och här tänker jag nu att vi tar och bär in alla grejer. Och så tar vi in Rebecca och Frida. Och så börjar vi unboxa grejerna. För att jag vet ju ungefär hur man bygger upp en dator. Jag fattar att vi måste ha ett chassi, vi måste ha ett nätaggregat. Det måste vara någon form av moderkort, ljudkort, grafikkort. Gärna någon kylning. Men sen finns det ju en uppsjö andra saker också. Och faktum är att om jag skulle börja bygga ihop den så skulle folk ha skrattfest. Så att vi låter proffsen sköta det. Men det första vi gör nu är att vi ska bära in alla grejer. Och det, jag tror att det kommer vara så jävla mycket prylar. Vet du vad det här är? Ja, ska vi snacka? Jag tror vi bara skulle... Och så lägger du... Ta-da! Hur kommer det sig egentligen att vi fick kontakt med varandra från början? Alltså det måste jag ha börjat lite. Du läser väl Sweetclockers eller har gjort det i många år. Min brorsa är och har länge sedan han typ lärde sig läsa. Han är 10 år yngre än jag är. Ja. Det var han som släppade in mig på Sweetclockers. Ja. Men det känns som att mycket börjar med den här riskokarhistorien. Det var en jättelång tråd på Sweetclockers om det här det viktigaste onödiga redskapet man ska ha i hemmet ungefär. Alltså som gör livet bättre. Ja, precis. Ja, som ingen har tänkt på. Enkelt trick så att säga. Varvid en utav era medlemmar skrev en kärlekshyllning till riskokaren. Ja. Och förklarade liksom att hela Asien så använder man ju riskokare. Vi gör ju inte det här. Nej, precis. Och du berättade om allt som liksom blir bättre med riskokaren. Och hyllade framförallt Sojirushin, som är liksom riskokarnas riskokare. den helige graal när det kommer till perfekt ris. Ja, just det. Han myntade också uttrycket, var inte en fis, skölj ditt ris. För det blir så mycket bättre. Ja, men det blir det. Vi sköljer inte riset här, men det ska man göra 5-6 gånger. Ja. Så jag beställde en Sojirushi från England. Ja. Och sen så, han bodde i Göteborg, men jag fick honom att komma upp till Uppsala. Och så var han med när vi packade upp den och testade den. Och sen dess är jag så här, jag kan inte koka ris på riktigt liksom längre. Det blir så stor skillnad. Ja. Det funkar bra med en billig liksom för 350 spänn också. Skillnaden blir monumental mot kokare för hand. Så han köper en riskokare alltså? Ja, riskokare. Ja. Kan vi få in en riskokare i det här systemet så? Och sen så drog jag en tweet någon gång om att jag ville bygga en dator. Ja. Eller jag ville behövde en ny dator. Exakt. Och jag tror att det var någonstans i konversationen mellan dig och mig eller så. Och då var det någon som pingade in er och bara, hej, borde inte ni vara rätta gänget och hjälpa till med det här? Ja. Och sen uppstod det kärlek. Precis. Ja. Och vi tycker att vi är det rätta gänget för att bidra det med tycker jag också. Ja. Jag kan ju ingenting om sånt här. Jag har haft PC tidigare. Nu har jag ju liksom varit i Mac-träsket länge. Och idag så kör jag med en gaming-laptop. Just det. Och den funkar bra. Den fyller en bra funktion. Men jag vill ju kunna spela Battletech på en riktigt stor skärm. Jag vill kunna sätta upp ett VR-system i provköket eftersom att det har så väldigt mycket med mat att göra. Ja, just det. Precis. Jag ser kopplingen direkt. Ja, tack. Ja. Och sen så har jag någon så här långsiktigt mål att inom 2 år bygga en så här enklare Formel 1-simulator. Just det. Så att det är det den här kommer att tjäna till. Och då, så det måste ju liksom vara... Jag tror att vi hade så här försvarstal att den måste vara framtidssäkrad. Vilket är så när folk köper så 8K-kameror för mycket pengar som helst, då är det så här, det ska vara framtidssäkrat material. Man bara, ja. Bullshit. Du vill bara ha det fetaste. Ja, men det är ju så, exakt. Och så är det med datorer också. De är ju bara så framtidssäkra. Ja. Alltså de efter ett år så bara, okej, jag måste köpa nytt igen. Okej, tack. Skönt att höra. Ja, men du, nu är så här, du har ju tagit fram ett specialchassi. Ja. Som grundar sig i att jag hade en idé om att jag ville uppkalla det här efter Wintermute. Exakt. Som är AI:n i William Gibsons Neuromancer, Mona Lisa Overdrive, Count Zero. Eller han är väl bara med i Neuromancer. Har ni inte läst de böckerna som är fantastiska, framförallt om man är lite nördig, då gör ni det. Punkt slut. Och chassit som vi ska bygga ihop snart, eller när vi har börjat packa upp det här och egentligen nästa film. Vad är tanken där? Ja, eftersom att jag inte har läst Neuromancer, så jag tvungen att googla liksom. Nej, bara, okay, ja, men Wintermute. Så fick jag upp massa bilder och bara, men det här ser skitballt ut. Det var lite så här konceptbilder och lite omslag för boken också. Och så samlade jag ihop de bilderna, så skickade jag till ett företag som heter Parvum. Och de gör plexichassin. Så kommer så ett platt paket och sen får du sätta ihop allting. Och de kan göra typ vad som helst med det. Så jag skickade de bilderna till dem och de bara okej. Och sen så skickade de en design över till mig. Jag bara, nice. Och sen så skickade de överallt. Så det ligger här nedpackat. Och jag har inte sett hur det ser ut när det sitter ihop ännu. Och jag har ju inte sett hur det här... Alltså jag har gett det ganska fria händer. Mm.
Jag vet inte hur den här slutprodukten kommer att se ut. Och det vet ju inte jag egentligen förrän 2 veckor när du levererar liksom den färdigmoddade. När du har dragit färdigt alla koppar, rör som ska driva vattenkylningen. Men mer om det strax. Men jag har sett liksom en del av chassit. Mm. Och det ser ju minst sagt lovande ut. Mm, alltså verkligen. Vad ska gå igenom för komponent först? Vad är det viktigaste? Det viktigaste? Ja. Jag tycker ju moderkortet och processorn är viktigt. Men sen du måste ju ha ett bra grafikkort för att kunna spela. Ska vi börja med moderkortet? Det kan vi göra. Ja. Känns inte det här väldigt kompakt för att vara ett moderkort? Jo, du har vi har precis pratat om det. Det är därför jag vet. Men ja. Det här är då alltså ett ROG Strix Z370G Gaming. Ja, precis. Ja. Och det här är lite kompaktare. Ja, precis. Det är ett snäpp ner från standardstorleken kan man säga, som är ATX. Det här är alltså mikro-ATX. Ja. Och anledningen till det är för att Frida beställde lite mindre chassi helt enkelt. För du vill inte ha massa luft. Jag är lite mer fan av den formfaktorn. Jag tycker det blir mer kompakt och så när man har ett grafikkort i. Vad ska man tänka på när man väljer moderkort i övrigt? Alltså det här är ju själva mamman av bygget. Ja. Så brukar jag tänka när jag lärde mig bygga datorer. Ja. Du ska ha en bra mamma för att bygga en bra dator. Så om det här inte är bra, då blir inte någon del av avkomman bra heller liksom. Kan bli så. Ja, nice. Okej. Okay. Och vad sätter du på moderkortet då för någonting då? Aha. Den där lilla jäken. Processorn, ja. Processorn. Mm. Det är en 486. Ja, men precis. Ja. Ja. Rätt företag i alla fall. Det här är ju pinsamma. Att när jag stod här inne och skulle vara så här, åh, kolla, jag känner igen hur mycket som helst. Liksom. Men när det kommer till hårdvara så är jag ju ganska dålig. Så jag trodde att det var en floppy-disk-låda som stod där nere. Fast det är en i5-processor-låda. Så det säger ju en hel del. Men det här är då alltså en Core i7. Ja. Ja. Och det var ju 16. 6 kärnor. Det är inte så lätt att hålla koll på alla de här grejerna. 6 kärnor. Sex kärnor, mm. Precis. Och varje kärna är ju som en liten hjärna i sig. Ja, precis. Alltså, det är som en liten, som förr i tiden var ju en processor. Ja, det är ju en kärna då kan man säga. Ja. Som delar ju den vissa resurser också. Men... Mm. Jag kommer ihåg den där första processorerna med flera kärnor. Oh, ja, det var ju ganska stort steg. Ja, skojar du eller? Men vi ska inte reminisce för mycket. Nej. Vad hände med gamla datamagasintidningen? Ja, precis. Men då ska vi göra en återkoppling till 486 då, som kanske kommer i 50 MHz, så är det här 4700 MHz. Det är ett steg upp, ja. Liksom. Är det fortfarande mätbart i dem, liksom, för det är den totala outputen av hela liksom, paketet? Ja, det går ju inte riktigt att mäta på samma sätt eftersom vi har fler kärnor också. Ja. Men samtidigt kan du inte slå ihop alla kärnor och få 50 GHz. Det funkar inte på det sättet. Som olika program och spel utnyttjar olika antal kärnor, så att säga. Så man använder fortfarande klockfrekvensen. Men de här är fortfarande snabbare per megahertz också. Varför göra enkelt, menar jag? Eller liksom, varför göra enkelt för oss konsumenter? Det ska vara så krångligt som möjligt. Men du snackade något förut om trådar. Ja, precis. Ja. Förutom 6 kärnor då så kan man köra upp till 12 trådar där den i princip kan utnyttja delar av processen som inte körs just då. Mm. Så att den är virtuell 12 kärnor kan man säga. Okay. Fast inte fullt lika snabb som en riktig 12 kärnor. Men så i princip så skulle man kunna spela ett spel, streama och samtidigt köra liksom Rosetta eller Boink eller någon sån applikation i bakgrunden som bara pumpar ur sista kraften. Liksom, precis, det är det som är tanken liksom, för multitasking. Ja, jag har ju varit så här sett i... Är något jag som kör så här CT? Hitta UFO:n med datorkraft. Ja, just det. Ja, absolut. Jag har kört det länge. Också brorsan som är inspirerad. Liksom. Ja. Det drömscenariet är ju att den här ska vi ju testa och se hur den står sig mot andra. Liksom. Ja, precis. Det finns så här topplistor där som... Ja, vi inte riktigt har fått egna Wikipedia-artiklar än, men det kommer säkert i slutändan. Men du, och sen så måste man ha minne. Jo. Ja. Och det här är 16 gig. Ja. Ja, det är lite fattigt. Ja, men det är inte så bra. Nej, så nej. Vi kör 32. Ja, men visst. Ja. Ja, men liksom, behöver jag 32 gigs minne? Du ska ju ha ett monster. Ja. Ja, då vill vi ju ha max. Ja, men kommer jag utnyttja det här? Alltså, förstår jag menar? Ja, det är ju oklart. Men vad, liksom, hur ska om jag använder minne maximalt, vad ska man börja göra då? Processa videofilmer, liksom, rendera videofilmer, sådana saker. Ja, själva ramminnet är ju internminnet. Ja. Och sen har du ju SSD:n. Ja, för att lagra på. Ja, precis. Mm. Men jag menar, jag tänker mig, för att fylla 32 gigs, liksom, att datorn nyttjar det. Mm. Jag menar, ett spel, då skulle ju 16 räcka ganska bra för de flesta, eller hur? Ja. Du kommer ju kunna ha flera program igång samtidigt. Med 32 gigabyte. Nice. Ja, det här ska vi ju testa. Du ska ju få hjälpa mig att maxa ur den här sen. Ja, det blir intressant. Ja, det blir intressant. Ja, det blir jävligt intressant. Men du, om man ska spela spel, då behöver man också någon form av grafikkort. Så då kör vi
eller kör vi, då har ni valt GeForce GTX 1080 Ti. Mm. Just det. Tell me, vad är liksom, är det godkänt? Det där är godkänt, det där är drömmen. Ja, det är så. Ja, okej. Men det finns, men man kan gå ännu högre om man skulle vilja skena totalt. Absolut. Men det är inte värt det. Nej, det är inte värt pengarna, det vill egentligen det. Det finns ju en serie som heter Titan som ligger ovanför då. Ja. Och det kostar mer än vad det smakar, kan man väl säga. Där exempel finns det nya Titan som släpps för så länge sedan. Det kostar 30 lakan. Bang. Son of a gun. Ja, och du kanske får ut 20-25% mer spelprestanda som bäst. Mm. Det är liksom inte värt det. Nej. Och då är det ändå det där ett väldigt, väldigt snabbt grafikkort. Mm. Och inte säkert billigt för den delen heller. Ligger på då ungefär? Runt, jag skulle säga runt 9000 i dagsläget. Ja. Men du säger i dagsläget. Ja. Det här, vi berörde det här tidigare. Ja. Vi måste ta upp den igen. Priserna på de här och tillgängligheten har skenat. Ja. Därför att folk håller på och minar Bitcoin och Ethereum och allt vad det heter. Ja, liksom hemma. Precis. Så genom att de har dammsugit marknaden och bygger upp såna här mining-farmar hemma med sig så här 50 grafikkort. De bara köper in liksom. För de tror att de kommer få tillbaka de här pengarna. Vissa får det, vissa får det inte. Ja. Och det innebär ju då att korten tar slut i butik och då drivs priserna upp. Så till slut så, som exempelvis det där grafikkortet kanske kostade 7990 ena veckan, sen nästa vecka kostar 10 000. Så det kan liksom fladdra rätt mycket. Ja, tillgång efter frågan. Ja. Har du testat att mina någonting? Nej, jag har läst väldigt mycket. Jag var väldigt sugen på att testa. Du är ju så jävla nördig på det. Ja, men jag vill ju lära mig allt. Ja, det är jätteroligt. Vi börjar med det här, nätaggregatet. Då. Ja, precis. Den är ju svintung. Ja, men den är väldigt tung. Ja. Men det här är ju för mig, då är det så här. Men vad fan, det är ju bara sladden liksom. Ja, som någon transformator och så. Ja, precis. Hur svårt ska det vara? Måste man lägga pengar på en sån här? Ja, men jag tycker det. Ja. Definitivt. För det är ändå någonting, har du lagt pengarna en gång i tiden så kan du oftast ha den kvar i 10-12 år. Utan problem. Okej, okay, men så du menar att den här tar jag med mig till nästa dator? Ja, absolut. Aha, cool. För den här standarden, den ändras väldigt, väldigt lite ja. Under åren som går. Sen kan det givetvis komma sådana här lappkast när allting bara ändras helt och hållet över natten. Ja, visst. Men det kan man ju inte förutse egentligen. Men generellt sett, den här standarden har funnits väldigt, väldigt länge. Ja. Och har man ett nätaggregat som är kvalitativt så håller det väldigt länge också. Jag älskar det. Men sen sa du en sak förut också som jag bara... Det är de där grejerna... Jag kan ju gilla folk som gräver ner sig i mjöl. Liksom, ja. På olika falltal och gluten. Jag vet hur mycket protein det är i dem och allt sånt där. Du har gjort samma resa fast med nätaggregat. Ja, precis. Säga. För du började prata om att det var väldigt ren ström som kom ur den här. Exakt. Det låter ju som att det är någon form av bluff och båg eller sådär. Ja, men det är inte när du säger det. Det är liksom... Det låter ju väldigt okomplicerat med nätaggregat. Mm. Du kopplar in din nätspänning från väggen. Ja. 230 volt växelspänning. Ja. Och det ska omvandlas då till spänningar som datorn kan ta emot. Vilket är likström, det är 12 volt, 5 volt, 3,3 volt. Och allt det här då ska trickla ner helt enkelt. För att göra den här omvandlingen så kommer det alltid ske en form av förlust. Det finns liksom ingen 100% effektivt nätaggregat. Ja. Men det finns däremot de som är väldigt, väldigt effektiva. Och det är där man oftast märker om ett nätaggregat är bra eller dåligt. Ett lite sämre nätaggregat nu för tiden kanske har 80% verkningsgrad, vilket innebär att 20% går i spillo i ren värme, i förlust. Och det är liksom pengar du aldrig får tillbaka i elräkning så att säga. Ja, just. Medan exempelvis den här modellen som vi har här, den är specificerad för högsta möjliga verkningsgrad, vilket är 80 plus titanium. Och det innebär i princip att det ligger runt 95% verkningsgrad vid omvandlingen, så bara 5% förlust. Och det innebär också en förlust i värme, så 5% går i spill till värme. Men alltså det där är ju intressant, för det här börjar man ju få någon form av så här miljötänk. Ja, precis. Att om jag då gör av med en liter ström. En liter, ja exakt. Ja. Nej, men om jag gör av med x mängd ström under en månad. Ja. Ja, då på det här så får jag ut 15% mer. Ja, men ja, precis. Vilket är ju, kan ju bli en jäkla massa. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Fett. Och sen har vi kopparrör, och så har vi sån här, för du ska ju sen vattenkyla den här lilla krabaten. Jag gillar ju det estetiska i datorbygge, så jag kommer fixa kylningen. Det kommer vara vattenkylning, främst för att det är väldigt snyggt så estetiskt. Och den består av massor av olika delar. Det är dels en liten vattenbehållare såklart, där du kan hälla ner vattnet. Vi kommer använda kopparrör, de här är förnicklade. Som vi kommer koppla ihop hela systemet med. Och de här böjs med så här traditionellt rörbockningsverktyg. Alltså det är ju så fett. Det där är ju så fett. Den ser ut så här. Så det är sånt som rörmokare har i princip. Och det här som är så kul. För det är det här du tycker är det roliga. Det här liksom. Är det bästa. Ja. Och för att koppla ihop de här rören så har vi ju små sådana här kopplingar. Kolla. Väldigt fina. Vi har radiator. Och de är egentligen till för att...
leda bort värmen från datorn. Ja. Så de kommer ju kopplas in med det här vattensystemet. Vi kommer ha en pump som pumpar runt allting. Sitter radiatorerna utanpå? Nej, de kommer sitta inne i chassit. Du kan sätta dem ute om du vill. Ja. Men de här kommer sitta inne i chassit. Ja. Så och det funkar ungefär som en kylare i bilen? Att den sprider ut vätskan i mängder med mindre celler? Ja, precis. Det är exakt samma princip. Coolt. Sen har vi lite sån här bit med silver vi kommer lägga ner i vattenkylningen. Varför då? Den dödar alger först och främst. Så den får vi pilla in någonstans så den inte åker in i pumpen och förstör den, men någonstans. Fan vad roligt. För att, just det. Ja, för annars så får du ju tillväxt och så kloggar det igen systemet. Ja. Så blir det som ett akvarium, liksom dåligt skött akvarium. Och det kan hända ändå. Och därför måste man ibland ta bort vattnet och göra rent blocken och så det är lite underhållning faktiskt. Det här är så roligt, för hemma du är ju akvarieansvarig. Ja, och då byter jag vatten och sköter om. Du kommer jag få göra det här också, så en gång i månaden. Så nu, jag måste vara kvar på jobbet lite och jobba över, jag ska byta vatten. Man känner också så här, om du tar lite vatten på fingrarna, då känner de det lite så här, lite klibbigt nästan när det har bildats alger i vattnet. Och det vill du ju inte ha. Nej, just. Och sen så har vi en sån här liten flaska med, ja, men det är typ som karamellfärg nästan. Men du droppar ner det i vattenkylningssystemet och sen kommer vattnet att färgas till den färg du vill ha. Du kan välja vilken färg du tycker om. Vi har valt grön. Du kan ha så här silverpartiklar och lite allt möjligt för att få den effekt du vill ha rent visuellt då. Det här är ju så roligt. Alltså, det är ju så kul därför då blir den ju, kanske inte alla som håller med mig här, men jag antar att de flesta som tittar på det här kommer hålla med mig. Men då blir det ju någonting som man kan ha som en centerpiece någonstans liksom. Det blir inte den gråa burken längre. Nej, precis. Och, fan vad snyggt. Men du, och sen så ska vi ha, behöver vi lite hårddisk. Eller hårddisk och hårddisk, men lagringsutrymme va? Och då hade ni ett par SSD-er här. Ja. Ja. Och det här är då två Samsung SSD-er. Ja, ja, precis. En terabyte styck. Ja. Det är ju helt fucked. Ja, men det känns lagom på något sätt. Det känns lagom. Ja, men det är en rund och bra siffra. Ja, precis. Ja. Men mellan spel nu för tiden, de kan ju vara upp mot 90-100 gig stora liksom. Mm. Och jag menar, ska du ha några stycken sådana, då tar det slut. Det finns en legendarisk recension av någon av de här Leisure Suit Larry-spelen som kom på 12 floppydiskar. Ah, ja, varvid recensenten i den tidningen skrev, är det den här utvecklingen vi är på väg med? Då vet inte jag om jag vill vara med längre. Nej. Ja. Man bara, alltså idag så bara, ja vänta, vi ska bara tanka ner hela updaten på 2 gig. Ja, men exakt, exakt. What the fuck? Ja, okej, okay, men det är grymt. Det här kommer jag klara mig på ett tag. Det känns bra. Det kommer jag klara mig på ett tag. Det är ju skitbra. Här, ja. Ja, det är det. Det är Asus nya. Asus 500. De är jättesnygga. De har typ som spegelglas på ena, eller på lurarna. Och sen när du ska höja volymen så drar du bara upp med fingret. Så den känner liksom så. Ja, ja, ja. Nej, vad snyggt. Ja, shit, vad roligt. Ja, okej. Ja, det här... Ja, nu känns det ju som att vi väntar 2 veckor på att den här ska vara liksom helt klar. Det kommer ju vara ett helvete att gå igenom. Men du hade någon annan grej. Det här är kylning. Vänta, vad är det här? Glacier. Det här är ett kylningsblock till grafikkortet. Så vi kommer ta bort originalkylaren som sitter på den här. Just sen det. Kommer vi sätta på det här blocket då, som vi kan koppla på vatten på. Och sen så har vi en liten mindre för processorn. Den är ganska tålig. Den här första lådan upp och ner. Shit vad coolt, så här bara sätter du dem på processorn och så kopplar du in kylningen precis, i det här. Med de här små kopplingarna och de här rören. Man kan ju också använda slang också för att koppla ihop vattenkylningssystemet. Men det beror på lite vilken stil man är ute efter och vilken svårighet. Kopparrör är ju betydligt svårare än slang. Ja, visst. Ja, för du måste ju bocka dem själv liksom. Mm-hmm. Då gör vi så här, vi tackar för oss härifrån nu. Och sen så ska vi bära in chassit och börja skruva ihop det. Och sen ska du börja plocka ihop det här. Yes, det är nu din liksom, uppgift börjar på allvar kan man säga. Ja, det ska bli riktigt kul. Tycker det här var kul, vill se mer så kommer det nästa film inom kort. Och då är det liksom själva hopbyggnaden utav den. Och sen så avslutar vi det med överlämnande och provkörning. Vi ska bara, ursäkta uttrycket, spöa skit i den här burken. Ska man gå för. Du ska bara benchmarka hjärnet medan jag lagar mat. Har ni några frågor kring några av komponenterna så skriv en kommentar. Jag besvarar det lilla jag kan. Rest tar vi vidare till Rebecca och Sveklockers. Och tycker ni att... skjut mig. Och om ni inte redan gör det så... Vänta, vad är jag brukar säga? Jag är helt... Vad har hänt mig? Och om ni inte redan prenumererar så gör det. Bra, då plockar vi ner det här och så börjar vi bygga helt enkelt. Yes!